Bra stad. Stad. Ja, eller land. Vad fan. Det är den som händer. Fan, stad, land, det är samma sak. De har ju sån här fjords. Rullat, ursäkt. Hon 50 kanske. Fjord. Ja, fjords, konstigt språk. Norska fjordarna. Alper. Nej. Renar. Det är som att åka utomlands. Eller i och för sig, det ligger ju utomlands. Nej, men det ska bli kul. 12 timmar med de här idioterna. Det kan ju sluta hur som helst. Karavaret. Det var det jag sa. Jajamän! Nu är vi snart framme. Nu är det bara, kan det vara, 78 mil kvar. Kanske. Tack kuken. Han är glad, han viftar. Jo då, så att det är ett par mil kvar, men vad gör det? Kommer fett, stor scen, mycket människor. Nu kör vi! Ah, jag Jag ska hitta stämman bara. Här, tar den. Johan! Forever young, I wanna be forever young. Wanna be forever, forever. Ta stämman, Björn. Ja, vi fortsätter och spelar rock'n'roll. Men vi håller på att dö. Kärre! Jag vet inte. Jävlar i hela helvete! Vad måste... Men vad fan är det som händer? Nej, jag är inte pigg alls. Jag har snart kört 4 timmar. Jag börjar bli sömnig. Klockan är 1 på natten. Kaffet är ljummet. Ja, fan. Man sover bättre. Vad fan gör man inte för att leva ett hårt liv? Fjord for life. Men det går för Niklas i alla fall. Ja, men det går bra. Vad är det? Svart konstigt verkligen. Jävligt fint faktiskt. Och nästan ännu nöjdare. Bra vägar. Så jävla tidigt på morgonen så jag har ingen aning faktiskt. Jag ska kolla vad klockan är. Nej, jag vet inte. Det är för tidigt. Klockan stannat. Kör vi 50 mil till. Frisk luft i magen. Har du sprungit från Oslo? Ja, jag kom nu. Ni åkte ifrån mig. Helt galet. Little nice. Oj. Han ramlade, missade allt bra. Olle, jag packade lite blommor sådär. Ja! Jag tänkte eftersom det skulle vara fina och så. Fan, lej och klippa. Ta en rolig bild nu, Niklas. Ja. Det här känns det var ju bäst. Är det dvärg? Mindre än ett dygn, gamla. Jag har åkt 81 jävla mil i den här bussen.
Och det har varit jävligt kul. Norge är fruktansvärt vackert. Jag lägger och sovit här. Du kan filma lite, visa lite. Lite golvet. Jag har laxbär. Jag är svintrött. Sen så ska vi lira i kväll. Det ska bli jävligt kul. Ja! Nu kommer den där jävla skylten 100 mil till och då... Två skyltar på 100 meters avstånd på 81 mil. Det är väl lagom. Vet du att vi är rätt i alla fall? Tråkig utsikt, fy fan, ja, från den scenen. Jag dör vad jag slut i huvudet. Ja, det är jag också. Det är som morsan hon fick mig. Den här, det här barnet, han är fan helt jävla slut i huvudet. Häng med. Där har du scen. Där kommer vi stå och spela. Har vi utsikt över glaciären här? Spela för värsta glaciären också. Folkfångifarna som är här borta. Ja, hej då. Ha det så bra.